Hei og velkommen tilbake. Det jeg som Nika Agrian. Jeg skal gå gjennom populasjonsstikkprov og urvalgsmetoder som ja, de fleste observasjoner eller samling statistikk bygger på. Skal titta. Men jeg går gjennom hva en bok har gått gjennom som vanligt. Här vi ska prata om populationen. Vad är det? Populationen så handlar inte den som är vanligt, som är hela landets population eller invånare. I observationer eller undersökningar så används populationen där den grupp människor eller föremål som undersökningen avser till exempel alla som går i ekonomiprogrammet årskurs 2. Det är en i Sverige. Det är en population. Men man kan göra det också mindre. Till exempel alla som går i ekonomiprogrammet årskurs 2 i Jönköpings län. Det kan vara en population. Om det är den som vi vill undersöka. Eller du vill undersöka. Vill du undersöka alla i skolrestaurangen i Sverige? Det är din population. Men om du vill undersöka bara i Jönköpings län, så det är din population. Okay. Det har nämnt några här. Alla hjärtinfarktpatienter i Sverige. Det kan vara det. Alla bilar som tillverkas i en viss fabrik. Alla nyårstemperaturer i Stockholm under 1900-talet. Men ibland är det jättedyr att göra undersökningar. Så till exempel du bara göra en mindre undersökningar. Så till exempel pratar jag om, vill säga... Min population är alla som går i tvåan i Gislaveds gymnasium. Jag jobbar på Gislaveds gymnasium, så det är den. Eller din skolas alla två år, till exempel. Det kan vara population. Så vi fortsätter. Totalundersökning, den är väldigt dyr. Totalundersökning brukar man kallas att man tar hela populationen, landets population. Det är jättedyr. Till exempel census brukar man använda som total undersökning. Census på engelska till exempel. Eller när man frågar alla invånare i ett land, till exempel alla hushåll i Sverige, till exempel hur många bor i Sverige. Det är total undersökning. Vi måste veta hur många är vi i Sverige. Om man går till SCB, Statistiska centralbyråns hemsida, så lägger man direkt där hur många som är född. Eller som är, hur många är vi i Sverige den tidpunkten du går in där. Så jag hoppas också att de rapporterar hur många som dör också, inte bara som föds. Så är det. Så det finns jättemånga, men det är dyr som sagt. Så ibland vill man ha population och sen vill man inte jobba med hela populationen. Men man vill ha ändå bild av populationen. Så tar man en stickprovsundersökning. Så till exempel min population som jag sa, alla två år som går på Gislaveds gymnasium. Och sen min stickprov är att var 25:e elev. Som jag ska. Så det finns stickprovs då. Och det finns som heter urvalsmetoder. Hur ska urvalet göras? Hur stort ska urvalet vara? De två frågorna som kan använda för att ha stickprov. Stickprov är ett annat ord, representativt då. Så kan man säga att den som vi får i stickprovundersökning kan avbilda populationens resultat också. Okej, okay. Vi får se.
Det finns metoder slumpmässigt urval. Slumpmässigt betyder att du har alla i populationen har möjlighet. Obundet slumpmässigt urval har i populationen samma sannolikhet att väljas. Stratifierat urval är ett stratifierat urval speglas förhållandet mellan olika delgrupper i populationen. Så till exempel alla tvåor som jag har sagt, men det är många som går på man kan stratifiera högskoleförberedande och yrkesförberedande. Hur många procent där i högskoleförberedande och hur många procent i yrkesförberedande. Då heter den stratifierat då. Men om det är obundet slumpmässigt urval, det spelar ingen roll vem. Ni ska bara välja var 25 elev som ni kan markera. Det var den. Och då har vi ett exempel här då. Jag gör en bok. En skola har 720 elever varav 288 är flickor och 432 pojkar. Var 20 elev ska besvara en enkät om skolans arbetsmiljö. Hur stor är populationen? Som ni ser här redan, populationen är 720. Hur stort är stickprovet? Var 20. Så om vi delar den med 120 med 20. 120 med 20 så har vi 36. Så vår stickprovet är 36. Ja, enligt min miniräknare. Hur många flickor kan ingå i ett obundet slumpmässigt urval? Så om vi ska ta C där nu då. Så har vi hur många flickor kan ingå i ett obundet slumpmässigt urval. Då har vi, måste vi ha procentuellt? Nej, förlåt. Det var jag som tänker på annan fråga. Jag har läst det också. Om det är obundet slumpmässigt urval så det betyder det kan hända att det är ingen. Eller hela 36 munnen. Så om det är flicka kan vara ingenting, eller jag skriver flicka så att inte funktion mellan 0 och 36. Och det som jag tänker då, om det är stratifierat, det betyder att procentuellt det måste vara lika förhållande. Så vi ska tänka på att hur många procent är flickor i skolan? 120 av 120, så kan vi räkna det. 288 dividerat med 720, så det är 0,4 då. Det betyder även i stickprovet det måste vara 40% som ingår. Så 40% av 36 multiplicerar med 36 så är det cirka 14 stycken flickor ska ingå. Så på något sätt, det är bättre med det stratifierat urval än obundet slumpmässigt urval. Därför om det är stratifierat så åtminstone vi är säkra att det är 14 stycken ska det vara som är flickor. Och så om ni vill ha pojkar då så 36 minus 14. Det var 22. Stycken pojkar då. Ska vi se om vi har en till. Inget mer. Så lycka till. Jag hoppas att ni kommer att få lite mer kunskap i mina genomgångar. Ha det gott.